Tobias, målvaktstränar jag. Hur är den rollen? Du som är målvakt, du spelar ju i herrlaget och så, och sen så tränar också lite yngre förmågor. Ja, det är väldigt, väldigt roligt. Jag har väldigt mycket tid. Men jag tycker det är viktigt för målvakterna att få den speciella träningen. Jag vet själv, sen jag var yngre, det har gett mig väldigt mycket. Det är lätt att målvakterna glöms bort. Och det har väl gjort lite här i Linda tidigare, men Christian har tagit tag i det. Sett till så att vi har fått ansvariga för målvakterna. Just det att jag kom in i bilden var väl lite på eget bevåg. Sen träffade jag, Christian fick höra om det, att jag var lite sugen. Och då såg vi till att jag fick de utbildningar som behövs och tog fram de grupperna som jag har. Vad är det viktigt tycker du när det gäller, du är ju själv målvakt som sagt och vet ju lite vad som man behöver. Så vad är viktigast att träna i de här lite yngre åren då? Ja, det beror lite på. De yngsta jag har tränat jobbar jag mycket med just vad ska man säga. Med fallteknik. De ska våga slänga sig. Våga mata bollar, för det är inte alltid självklart. Det har hänt att jag har haft en del som har varit lite bollrädda. Pratat om att målvakter. Så jag tycker väl att egentligen att det är viktigast att bara nöta på vad målvakt. Inte jobba så djupt med tekniken och det. Det kan vara svårt att ta in när man är så pass ung. Och hur tycker du det har gått då med de här som du har jobbat med? Det går framåt, hoppas man ju. Ja, det tycker jag i alla fall. Ja. Vad jag har hört i alla fall. Ja, ja. Det är klart, jag ser en del också när jag har våra träningar med. Även fast det är väldigt, väldigt grundläggande. Men det jag har hört i alla fall är att de har lärt sig en hel del. Man har märkt skillnad på dem. Sen är det också väldigt, väldigt individuellt med kille till kille. Ja, man kan inte liksom bara köra en rak linje, utan det måste vara lite... Man spetsar till vissa egenskaper förstås som kanske är lite sämre då. Ja, jag försöker väl. Eller se lite vad man behöver träna på generellt. Sen om man ser att någon kanske har lite extra problem med någonting, då kan man ju köra det med alla. För alla behöver den träningen också, om det är tillslag eller vad det kan vara.